Då så. Du kan ju för övrigt gissa vad jag döpte mitt polska räck till. Polski? Nej. Så dålig fantasi har jag faktiskt inte. Även om man kan tro det ibland. Polenstrunk? Nej, fortfarande fel. Nej. Jag kan ha döpt efter vissa husarer. Såklart. Liksom, vad väntar du dig? Du känner väl mig vid det här laget. It is the husas. Husar for the husas. Där. Come down the mountainside. Det är en fantastisk. Hela den plattan är. Den är som det ska, som power metal ska vara. Riktigt, riktigt. Så dålig att den blir fantastisk. Ja, alltså det är faktiskt en av de första plattan som de har släppt som jag faktiskt inte tycker om flera låtar på. Utan förut har det varit att jag kanske ogillat en eller två låtar, men i det här fallet så måste jag faktiskt erkänna att det finns mer än en låt som jag ogillar med den. Fan också, alltså jag är van att ha en liten elitstyrka. Nu är det här däcket helt annorlunda på den punkten. Så jag kommer ju vara tvungen att kontrollera en större styrka än vad jag egentligen vill. Men vi får se hur det går. Ja. Och jag har startat tideräkningen. Komendante. Maszyna sprawdzona, wszystko gotowe. Jak to mówią dobry świadowca, to martwi świadowca. Co, so, hur många tusen T-34 kommer jag behöva slåss mot idag? Bara något hundratal, men inte riktigt ännu. Jak to mówią dobry świadowca, to martwi świadowca. Jag hade en Warszawa-pakt däck. Det är någonting i vattnet där. Nej. Jo. Det är det. Jag kan klart och tydligt se att det är någonting i vattnet. Usch. Hush little baby, don't say a word. Någonting är helt klart i. Åh, titta, vi hade i princip samma tanke med våra helikoptrar. Hoppa. Fin kombination av gammalt luftvärn och gammalt flyg. Oh, titta! Jag tror i och för sig att det var de där små sakerna som jag försökte leda in mitt artilleri emot, men vi får se. Alltså, det skriks en hel del på polska här. Jag undrar liksom vad det är som skriks. Jag känner mig inte riktigt kompetent i att bedöma det polska språket. Det skriks mest om hur det är bättre än alla andra på sorters dumplings. Jag tror dig. Jag har faktiskt aldrig tänkt på att piroger är en sorts dumplings.
Jag har verkligen aldrig tänkt på det på det viset. Men har här landsett infanteri? Så kan vi inte ha det. Skulle jag? Ja, det skulle du. Och försök inte låtsas som någonting annat. Jag hade tänkt att försöka drabba dig, att se till att lite dålig stämning drabbar dig, men hittills verkar inte jag särskilt bra på den punkten. Jag tycker om dina vattengående APC som liksom bara fuck everything, here we go. Framförallt så är jag faktiskt lite imponerad över hur de lyckas fullständigt bara gå på mitt luftvärn och slakta det fullständigt. Framförallt då jag inte riktigt har en counter till det just nu. Nej, när jag insåg att jag har massa amfibiska fordon, så fick jag en ond idé. Bara en ond idé? Räcker det inte? Ja. Ja, men jippi, nu förlorade jag ju dessutom spaningsunderlaget. Det var ju lyckat. Aj då. Alltså, det är bara att erkänna. Jag känner mig inte tillräckligt hemma med polska däck. Det här kan ha varit ett anfall av övermod. Som tur är har jag ett botemedel på väg in. Ett till. Jag är dessutom van vid att stridsfordon har mycket mera stridskraft än vad de polska gamla fordonen har. Det är liksom inte några automatkanoner vi snackar om här. Nej. Det är ju inte. Var fan har du gjort? Jag har inte mina T-35-or. Nej, de får leva med att jag inte vet vad de är. Nåväl, mina BMP eller BVP är i alla fall någorlunda gratis och alltid något. Jag vet inte vad du säger. Samtidigt eldöppnande. Alltså de där raketplanen var faktiskt över förväntan, om vi säger så. De brukar vara. Bomb kommer! To nie moja wojna. Tak, sir? Min enda riktigt bra insats jag kan säga att jag gör just nu, det är att jag faktiskt lyckas förneka dig terräng. Jag lyckas inte ta den, men jag lyckas åtminstone förneka den. Alltid något.
Det här är en massa T-34. Var han helt ignorant om att jag hade en massa T-34? Jag menar, det är ett gammal, det är ett 70-tals polskt däck, så... Eller kategori C, om vi nu ska vara så. Fan vad jag tar förluster där, alltså. Dobra, zabawmy się. Jävla satan, spaningsvagnar. Chodzimy i otwieramy ogień. Atakują nas! Nic mi inte längre, Viktor. Fan också! Det var inte riktigt min plan att det där infanteriet skulle hamna i strid. Som tur är så kan jag skicka in lite understöd, så alltid något. Samt förtrycka ditt folk genom att bombardera ditt luftvärn med lite artilleri. Åh, titta! Luftvärnsfordon, vad trevligt! Alltså, med all respekt för dina luftvärnsfordon, men det här är T-55-or. Rätt okej T-55-or skulle jag dessutom kalla dem. Nej, men skickar du in mer infanteri nu bara för det? Det är inte bara Dimitri du behöver ta hand om, det är Elena också, för den delen. Det är väldigt mycket jag behöver ta hand om, det är inte så mycket jag kan göra. Bomb kommer! Där du inte vill ha den. Så. Träffade jag. Det är för sig en klassisk fråga som man, du faktiskt inte borde svara på, men... Nåväl, jag har lite reserver i händelse av att jag inte träffade. Så. Men det är lite roligt att använda det här artilleriet som ett kontraluftvärnsvapen faktiskt. Ja, jag vet att han vinner, men det finns inte mer något åt det.
ändringarna jag gjorde på mitt däck kom inte igenom det, så att jag saknar fortfarande allt. Var har jag... Där har jag ett sådant plan. Jag har lite av din egen medicin på väg. Jag ser också att du fick in några träffar på mitt oskyddade infanteri där. Det var bra gjort. Utan spaning, ingen aning. Måste fan det bli. Du har ju låtsat. Så tar vi lite mer terräng. En träff med luftvärnet. Och plan bekämpat. Jag är ledsen, kamrat Tito, men Stalin har beordrat att du inte ska vara vid makten längre. Oh, det var en hård träff på ditt infanteri och dina APC:er. Oh, titta, det är Teos! Dags att förstöra lite Fompsons så att vapensamlarna inte har någonting att skjuta med. Jag gjorde lite ändringar på den här däcken för att jag faktiskt skulle spela mer, inte riktigt. Men av någon anledning så sparades inte den, så jag har inga ATG nu. Aj! Inget som är bra på att... Det känns nästan lite fuskigt i sådana fall. Jag erbjuder mig glädje rematch på bättre karta. Inte idag, det är väldigt sent. Ja, jag känner också av det. Men tack för gott spel, så får vi helt enkelt mötas antingen imorgon innan Sabaton, eller så får vi mötas i helgen. Det kommer bli bra. Jag tror det blir bättre i det. And the winged hussars arrived!